Det her er økologisk smør og økologisk mjølk. Økologisk mjøl, økologisk sylt og økologisk egg. Først så skal man blande de 12 ingrediensene, og det er altså mjølet og mjølken. Vi börjar med mjølet. Då behöver vi 2,5, så vi börjar med en. Två. Och ska vi spara en halv deciliter så att det inte blir för mycket mjöl i början. 3 deciliter. Oj. Oj, 3. Sådär. Så jävla snygg. Nu ska vi ge de ekologiska äggen. Många ska vara med. 3. Titta, sådär. Nu ska vi blanda. Och sen i resten av mjölken. Så 2 deciliter mjölk. Ja, 2 styckna mjölkskopor. 1. 2. Oj, jag missade. Det här smöret ska vi smälta i stekpannan för att inte slösa på disk. Det här kommer vi faktiskt att tända i smöret för att det ska bli härligt och fet. Har du brann ut nu? Nej. Fett. Sänker jag värmen här så vi sparar på energi. Då är vi ready to steka. Första pannkakan blir alltid dålig. Det är en surprise pannkaka. För den smakar som det som man har stekt innan. Vad stekte du innan, Sabine? Det luktade faktiskt lite hamburgare. Ja, men jag säger det. Det blir bra. Det blir bra nu. Nej.